Nya nedgångar att vänta när tonläget hårdnat och kriget fortsätter att eskalera. Välkomna till Börsfrukost. Det är en ny handelsvecka måndag den 23 mars och idag gästas vi av SEBs Robert Bergqvist och EFNs Peter Hedlund. Varmt välkomna. Tack. Tackar. Det har varit stora nedgångar i Asien nu på morgonen. Stockholmsbörsen ser ut att backa 1% vid öppning. Samtidigt så rör sig oljepriset inte på samma sätt som vi har sett de första 3 veckorna av kriget i Mellanöstern. Robert, är det ett nytt skede vi går in i? Ja, det är svårt att säga. Vi har ju en marknad som är väldigt rubrikstyrd, så mycket kan ju hända bara inom loppet av ett par timmar. Men ja, det jag tror marknaden nu börjar ta fasta på, det är liksom ränteuppgångarna. Vi har sett under förra veckan när vi hade ett antal centralbanker som levererade räntebesked. De försökte vara ganska lugna, de är på tårna, men marknaden lyssnar inte på det, utan marknaden har ju sprungit iväg och lagt på väldigt många räntehöjningar redan under det här året. Och det tror jag stressar aktiemarknaden. Ja, men verkligen. Högre långräntor är riktigt dåliga nyheter med hög inflation, för också pressade stater med höga underskott och statsskulder, så att det finns inte samma sätt att stimulera heller och hjälpa till, utan det är väldigt bekymmersamt, för oljepriserna börjar stiga på en längre kontrakten nu, och det är väl därför man börjar prisa en högre uthållig inflation också, men en energikris som fortplantar sig i övrig ekonomi. Mm. Men skulle ni säga, är det här som är det största hotet mot börsen just nu? Alltså det som är ju mardrömmen för börsen, det är ju stagflationsriskerna, och det är klart att för varje dag som går så ökar ju risken för världsekonomin att vi kommer få se en sämre ekonomisk tillväxt. Och jag måste ju erkänna också att liksom för varje dag som går så ökar också inflationsriskerna. Vi är inte där än. Jag tycker inte vi har ett stagflationsscenario framför oss, men jag noterar att marknaden är väldigt stressad och har sprungit väldigt snabbt på det sämsta scenariot, trots att vi skulle kunna ha också ett bra scenario, men det är det sämsta scenariot som man väljer att springa på. Mm. Och samtidigt så tänker jag att det kanske inte är så konstigt att man börjar gå mot det sämsta scenariot, just eftersom att vi hela tiden har tänkt att det här är en konflikt som kanske inte kommer bli så långvarig. Nu går vi in i den 4:e veckan. Mm. Nej, men absolut, och jag tycker det är för tidigt, i alla fall för mig som prognosmakare, innan jag ska börja skruva på mina makroprognoser, så skulle jag vilja se att det här kommer liksom bli mer permanent under kanske typ 2 eller 3 månader. Och vi är inte där än. Vi har liksom, vi är inne på nu 4:e veckan och det är dramatiskt. Jag ska liksom inte tona ner liksom spela ner det här, utan men det är lite för tidigt att börja dra i konjunkturprognoserna, tycker jag. Mm. Det jag också tycker är spännande är ju guldpriset. Man brukar prata om att guldet ska vara en säker hamn. Idag så ser vi nedgångar på 7% och guldpriset kostar nu inte ens $4,200 per troy ounce. Förra veckans nedgång, Peter, var ju den sämsta på över 40 år. Mm. Men guld och silver har haft enorma uppgångar här innan, så man tänkte sig att där prisas nästan in ett inflationsscenario, att det är därför man flyr till de typerna av tillgångarna. Så att det var rimligt att den kommer ner nu, för jag tror det blev väldigt mycket spekulation här mot slutet som förstärkte den uppgången. Men på den här konflikten innan, först var det bara tanken att oljepriset drar iväg. Det är inga problem egentligen med ett oljepris som är högt en månad eller sådär. Men nu bör man se att det blir lite andra effekter också när vissa raffinaderier inte kommer åt. Så flygbränslepriserna dubblas, det ställs in avgångar. Pratar om gödsel, konstgödsel, man har inte komponenterna till det. Och då kan det bli högre matpriser, att den energin fortplantar sig i annat när konflikten blir utdragen. När brytpunkten är, det vet jag inte. Men för varje vecka som går så blir det ju allvarligare. Mm. Har du en tydlig brytpunkt? Nej, men jag kan ju bara konstatera att jag tror att det finns smärtgränser för de här 3 inblandade parterna, det vill säga Iran, USA och Israel. Det finns en ekonomisk, det vill säga att det här kommer kosta ekonomisk tillväxt. Det finns en finansiell, Donald Trump gillar inte fallande börser. Det finns en politisk, vi har ett mellanårsval, och det finns en resursmässig, det vill säga både pengar och militär utrustning där det finns begränsningar. Och någonstans så kommer vi slå i de här smärtgränserna, men vi vet inte när det är. Mm. Och det är ju det som är den stora osäkerheten här, tidslinjen. Tidslinjen och spridningsriskerna.
som vi fortfarande inte kan greppa eller som ingen egentligen kan greppa just nu. Ja, det är mycket spännande. Vi kommer prata mycket mer om det här. Samtidigt så slår klockan 9 och Stockholmsbörsen öppnar för en ny handelsvecka. Initialt så är samtliga storbolag på rött, där Boliden faller mest, återigen ner 4,5%. AstraZeneca ser ut att tappa minst och är ner 1,3%. Stockholmsbörsen faller klart mer än vad som vi hade trott, ner över 2% så här i starten. Essity backar lite mindre än börsen i stort, ner 1,7%. Där har vi pratat ganska mycket om att marknaden redan har tagit ut energipriser, kanske i förskott. Men Peter, vad säger du om det här raset som vi ser? Ja, men jag förstår ändå det här raset, för nu börjar man ju som sagt, som jag pratade om här, bli orolig för att det blir en mer utdragen konflikt och alla de dominoeffekter som kommer. Till och med Evolution är 2% och det är ändå väldigt okopplat, men allting drabbas av högre räntor. Så på det sättet är det rimligt. I Danmark så att Pandora stiger, men det är för att de har en exponering mot silverpriset som gynnar dem, men annars är det ju tämligen rött över hela brädet egentligen. Vi har ju inte fått så mycket bolagsnyheter idag, men noterar att Salzgitter i Tyskland faller 5%. Där har man ju kommit med en rapport där 2025 präglades av en svag efterfrågan inom viktiga kundsektorer, höga energipriser och en hård internationell konkurrens. Guidningen för 2026 var ju också svagare än marknaden hade räknat med. Och det är väl en cocktail av dåliga nyheter egentligen, med höga energipriser och en fordonssektor som är väldigt viktig i Tyskland där som drabbas. Stål, det är väl försvarsindustrin som skulle kunna hålla uppe egentligen efterfrågan där, annars ser det ju ganska så dystert ut får man ju säga. Robert, har du några tankar om marknaden? Det är den här stressen som vi ser. Nej, men jag tycker det är ganska naturligt. Det är ju lätt att säga så här i efterhand och när man nu ser hur det utvecklas. Då. Men som sagt, vi har under helgen, nyheterna har ju snarare talat för liksom en eskalering av Mellanösternkriget. Och, så dels det. Och sen har vi ju då den här ny då 48 timmars deadline som Trump gick ut med då tidigt söndag morgon var det svensk tid då. Och den går väl ut då om ungefär 24 timmar knappt. Och jag kan ju förstå liksom, i det här läget, vem är det som sitter och ökar på sina risker? För vi vet inte vad som kommer hända. Så att jag tycker vi har ett läge där marknaderna är extremt nervösa. Det jag noterar möjligtvis så här liksom i början då på veckan och man såg under förra veckan, det finns en påtaglig stress i marknaden, men det finns ingen panik skulle jag vilja säga så här långt. Jag tycker inte det är panik heller då i Asien. Det är stora börsnedgångar som vi såg. Men det var ju då, Nikkei då, Japan gick ju ner ganska ordentligt, men de var ju stängda också då i fredags, så de har ju liksom delvis ett fall att ta igen då. Och sen är det så att både Nikkei och även sydkoreanska då börsen har ju gått väldigt starkt också i år, så det är klart att det finns ju fallhöjd där då. Men jag tror att nu får vi vänta ytterligare 24 timmar här, knappt 24 timmar och se vad innebär den här deadlinen som Trump har satt upp. För det är klart att skulle han gå från ord till handling och börja angripa de här energiinfrastrukturen då i Iran och du får se motattacker då från Iran. Ja, det är klart att då har vi ett betydligt mer allvarligt läge. Men och hur ska man tänka nu då? Vi pratade ju precis innan börsöppning om centralbankerna. Vi fick ju flera räntebesked i förra veckan. Väldigt mycket vänta och se-läge. Vad är det som har ändrats då till idag? Ja, men jag tycker att alltså det som har ändrat sig, centralbankerna försökte ju förmedla ett relativt sett liksom, neutralt budskap, även om de också måste vara på tårna för att de är rädda för att upprepa då misstagen från förra då inflationschocken. Men sen är det ju som så att för centralbankerna, de sitter ju liksom och måste väga nu de här riskerna mot varandra. Det vi ser nu, det som händer, det är ju nedåtrisker för den ekonomiska tillväxten. Det är liksom uppenbart. Å andra sidan så finns det då uppåtrisker för inflationen. Och vad ska centralbankerna välja i det här läget då?
Och jag tror alltså vi har en situation där marknaden har sprungit väldigt fort. Jag tycker det jag ser i termer då av räntehöjningar, som sagt, Riksbanken, så tror marknaden nu att vi har kanske då 3 höjningar i år. Jag tycker det är väldigt dramatiskt. Europeiska centralbanken ligger på ungefär samma nivå, då att det ska bli 3, kanske till och med 4 höjningar. Brittiska centralbanken ska höja 4 gånger i år. Amerikanska centralbanken kanske inte kommer att leverera någon sänkning som vi har trott. Och de säger ju själva på amerikanska centralbanken att de ska sänka räntan. Så att jag tycker det vi ser nu, det är liksom återigen en överreaktion, och att jag förstår liksom i den här nervösa miljön att du ser med rörelsen. Men som sagt, det finns olika scenarier. Marknaden väljer att verkligen gå för det här väldigt negativa scenariot då. Men jag blir ändå nyfiken, för vi har sett flera banker nu på morgonen som höjer sina bundna bolåneräntor. Hur ska man tänka som konsument? Ja, nej men absolut. Alltså, det är ju marknadsräntorna som styr bolåneräntorna, både de vad gäller rörlig ränta då, även de som är bunden ränta. Och nu har vi en situation då där egentligen då uppenbarligen då ingen riktigt tror på Riksbanken, utan liksom det är då 3 höjningar då i år. Och det är klart att det pressar upp även de korta räntorna som normalt sett inte ska vara så liksom känsliga, men det är där vi ligger. Så att tyvärr så tror jag att i alla fall i närtid får svenska hushåll och bolåntagare då räkna med att det blir dyrare att låna pengar. Och så kan man möjligtvis hoppas på en viss lättnad nu. Vi har ju 1 april då med lättnader i bolånereglerna då, som ändå gör det kanske lite lätt att låna pengar då. Men tyvärr så jag är lite orolig för att det vi nu ser på börserna och inte minst mycket liksom hårda rubriker i media då, så kommer hushållen och kanske då fortsätta att hålla väldigt hårt i plånboken. Och då blir ju det ytterligare då en nedåtrisk för svensk tillväxt under 2026, när vi har hoppats på att hushållens ekonomiska utrymme som vi verkligen har då, att det ska omsättas till ekonomisk tillväxt. Det är större frågetecken nu. Men Peter, alldeles strax, men jag bara ändå blir väldigt nyfiken på, är det så att om man känner en oro, då ska man binda, och annars kanske man ska bara låta det vara? Alltså det går ju inte att ge då generella råd, utan det här beror ju helt på vad du har för ekonomisk situation då. Jag kan ju, och det låter tråkigt, det som jag kommer att säga nu då, men det är så världen ser ut. Men många hushåll har kanske inte det här ekonomiska utrymmet att kunna hantera då högre räntor, och är kanske då väldigt oroliga liksom från dag till dag. Då tycker jag det finns skäl att se över, dels att man ser över hur låneportföljen ser ut, och sen att, tycker jag, liksom typ 1 eller 2 gånger per år, att man liksom stresstestar hushållets då ekonomi. Liksom, vad händer om någon skulle bli arbetslös, eller om nu räntorna går upp? Hur kan vi hantera en sån situation? Så då kommer man känna sig tryggare, tror jag, i det här läget. Det jag tycker är spännande i den här liksom stressade marknaden är ju att Stockholmsbörsen har återhämtat sig ganska kraftigt från öppning till nu. Nu är vi ner knappt 2%, Peter. Ja, men det är vanligt att det svänger rätt kraftigt när det är sådana stora rörelser, så att vi får se vart det slutar. Men det är ju dystert, och som sagt just det här att svenska statsfinanser har en möjlighet att klara av högre ränteläge. Det har egentligen inte USA eller Sydeuropa, samtidigt som man ska satsa på försvar, så att det blir inte så mycket kvar sen till så produktiva satsningar egentligen, vilket är bekymmersamt. Apropå räntorna här förr tyckte jag man skulle alltid ha rörligt, för då hade du det här ränteskillnadsersättningen eller vad det heter. Men den har man ju lättat på nu, så nu kan man ändå binda utan samma risk som man tog förr på att binda räntan. Så det är i alla fall ett bättre alternativ. Ja, men Sverige är ju ett bättre läge än många andra länder, inte minst med de här starka statsfinanserna, och tittar man på i alla fall hur det såg ut i början på det här året, så har hushållen ett ökat ekonomiskt utrymme. Så jag tycker man kan beskriva som att liksom svensk ekonomi sitter liksom i samma båt som alla andra länder på det här ganska stormiga havet då. Men vi har en bättre flytväst. Så får vi se hur vi använder den här flytvästen då. Och jag tycker det ska bli intressant att se. Regeringen har utlyst nu en presskonferens till klockan 11 idag. Regeringen och ska jag säga då Sverigedemokraterna då. Får vi se vad man kommer, men det handlar uppenbarligen om att man ska försöka lindra då de här effekterna av då högre energipriser. Vi får se vad man plockar fram. Möjligtvis en liten sån här varning då som man kan skicka då till regeringen, för jag tror att när man lyssnar på Riksbanken så är de ju lite stressade över de här
att regeringen har spenderat så mycket pengar som man gör nu i budgeten för 2026 då. Skulle regeringen dra på mer, då tror jag Riksbanken kan bli lite stressad. Så att här, vi är i ett läge tycker jag där liksom både Elisabeth Svantesson och Erik Thedéen, då, både Riksbanken och regeringen då, måste liksom samarbeta så att man inte släpper lös det här inflationsspöket. För det finns en risk också i Sverige. Så att det tassa försiktigt, även från regeringens sida. Tassa försiktigt. Men hur ska man tänka då? Samma fråga till dig Peter. Hur ska man tänka som konsument i det här läget? Baserat på det vi ändå vet om börsen och hur vi tenderar att agera. Ja, hur börsen ska utvecklas, hur man ska investera, tänker du? Ja. Ja, det är en bra fråga. Jag tycker inte att man ska göra stora förändringar, utan man ska ha så att säga, sin filosofi klar för sig. Man ska spara, gärna månadsspara om man kan det, och se till så att man inte tar för stora risker, vilket man så att säga, egentligen inte skulle gjort tidigare heller. Men någonstans, så att säga, går det ner så kan man försöka hitta aktier som inte direkt påverkas men dras med ner i stora ras. Det är väl en sak. Undvika bolag med dåliga balansräkningar, för där kan det bli väldigt stora kursfall om du får ett sämre ekonomiskt läge också. Så att det är väl de två grejerna framförallt. Jag tycker man ska tänka på det här med alltså när man sparar i aktier. Alltså aktier är en riskfylld tillgång. Och med det betyder då att alltså, då kommer man få en högre avkastning jämfört med om man har liksom pengar placerat i räntor då. Men med tanke på att aktier är en riskfylld tillgång, då innebär det att då måste man också ha tycker jag, en långsiktig placeringshorisont då. Om man nu inte är liksom proffs på något vis och lyckas hitta de här toppar och bottnar då. Men aktier är en riskfylld tillgång, ger en högre avkastning långsiktigt. Man måste tänka långsiktigt. Och jag brukar också säga då att det är många som blir oroliga och stressade med de här rubrikerna som är nu. Då kanske det är som så att det är ett tecken på att du har för mycket sparande i aktier. Du kanske ska liksom skifta om då. Men också det här som du är inne på, det här med att man ska inte gå in med så stora belopp, liksom, vare sig man liksom lägger in på börsen eller kanske man plockar ut, utan så försök att sprida ut, för de flesta av oss lyckas inte pricka de här liksom toppar och bottnar, utan det är liksom, man får hitta någon typ av genomsnitt. Någon typ av genomsnitt. Vi ser att på börsen nu så är Encon det enda bolaget på large cap som stiger upp 0,2%. Stockholmsbörsen fortsatt ner ungefär 2%. Så vi får se vart det här tar vägen. Terminerna för Wall Street, de har surnat till lite under morgonen, ner ungefär 1% nu. Stort tack Robert, stort tack Peter för att ni har varit med den här morgonen. Stort tack också till er tittare. Hoppas ni är med oss 11:15 också. Då är det dags för Börslunch som vanligt. Hoppas att ni har en fin dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.